Ett, två, tre Då kör vi! Då är vi igång. Poddavsnitt number, number tre. number 3 <laughs> um, Det var många som hade skrivit in att vi skulle ha lite mer energi, vara lite mer glada, mm -hmm. skratta och lite sånt där Och uh, mitt svar på det är att vi försöker ju, Alltså det här, vi, vi ska ju såklart ha kul, att skratta och roligt. Men det är som så att mikrofonerna Alltså vi har inga djuriga proffsmickar direkt Vi Nej. har Blue Jettys, ni kan liksom söka på vad det är om ni, om ni är intresserade Och det är inga, alltså det är inte direkt några podcastmikrofoner riktigt Alltså Nej. vi sitter med mer såhär datormikrofoner när man typ ska sitta och snacka med sina kompisar Eller vad, spela in en video på datorn Det är inte så här proffs-top notch-kvalitet Och därför, alltså om vi ska prata så att det låter så bra som möjligt Måste vi, måste vi sitta nära mikrofonen och vi kan inte skrika för då låter det för jävligt, rent ut ja, sagt Ja och så tycker vi synd om era öron efter det Ja, vi vill inte skada era öron. Ska vi prata högre och skratta, Aha, sitta så här, ja men då är vi inte alls ljudet alls lika bra så att.. Eh, vi får kompensera, vi får göra lite.. Om vi, om, om vi Alltså säger då, då har okej. du tänkt på det där skrattet? Då har ju fan tagit om han snubben, du vet han är Gerdy Du vet han.. Jaha, han sa.. Ja Du har ah, då, då då så, jag nej, hatar nej, det, det. det Det var ju skämt ja, Men den här det är ju så jäkla.. Jag hatar det <laughs> Vad hette han? Jag kommer inte ihåg Jag har ingen aning Matias alltså, Mattias, just ja. det jag har ju fan honom på snackshow Alltså, <laughs> jappagäris mannen Juste, han är så jävla rolig uh, Hur som helst, försöka gå tillbaka till ämnet då oh. um, Idag ska vi prata om träning, kost, sömn Lite tips och tricks på vad vi har lärt oss efter... Ja, ah, hur allt det där går ihop liksom mm. vi, vi, Det här kan ta ett tag, vi kan bara påtaga på ett tag. Jag vet inte riktigt Alltså hur vi ska börja, men jag tycker att vi tar och liksom förklarar när vi varandra, alltså när vi själva började och och Vad vi lärde oss i början Vad vi lärde oss i början, kan vi ta, vi kan ta annars skillnader liksom från nu till då? Mm. då till men jag kan ju börja med att fråga dig, när, när börjar du träna? När började du, alltså, ska vi gå in på, ska vi, ska vi ha specifikt på gym? Fast det tycker inte jag, jag tycker vi ska ha overall träning Du kör ju inte alltså... så mycket annat i gym, men jag kan ju fortfarande ta det jag gör Nej, ja men ska vi köra så? Ja. Jag tänker annars, det är ju roligare, lättare om man tar liksom en specifik Ja men alltså, vi kommer ju prata mycket om gym, men ja. liksom bara lite grann. Vi tar, vi tar lite av träningen ja. också ja. Ja. ja men kör igång, ungefär en vecka för dig, hur ser du? ut? Eller nej inte en vecka för dig, utan när började du träna? Ja exakt, um, Så jag började ju träna för ungefär uh, fyra år sedan, tror jag ja uh, jag går ju i trean och i, i, i nian så uh, tränade jag, eller började jag träna menar uh, så ungefär fyra år uh, och skillnaden från då till nu, är väl det att liksom i början, jag, jag minns ju, jag var så sjukt rädd att veta att höja vikten jag Var rädd att höja vikten? Ja, jag, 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 jag körde samma vikt i ett helt år eh, Lika, alltså samma övningar varje vecka, plus vi det, alltså samma vikt, och då det ökar inte muskelmassa. för nej, musklerna Nej, ingenting händer Nej, nej, nej musklerna vänjer sig Vi, vi, vi förklarar lite mer sen, mm. så fortsätt bara hur du, när du börjar Nej men på grund av att musklerna vänjer sig vid det, alltså vid träningen så, får ju inte den resultat när den inte får någon förändring så skillnaden från nu till då är att man vet mycket, mycket mer om liksom hur muskler växer, hur det fungerar mm. Och hur man lägger på sig mer av vikt Man, man, lär, man lär sig mycket med tiden Ja, exakt, mycket, mycket, mycket mer Jag började gymma när jag gick i, jag vet inte vad jag Jag fick gymkort i, december, alltså i julklapp december 2014 Så jag började gymma januari 2015, för det var då mitt gymkort började Jag fick ett år av min pappa i julklapp för jag kände att jag ville börja träna, för jag hade sett att min kompis Edvin, som har varit med, han har inte varit med på podden men han har varit med mycket på YouTube Han som jag prankar ni som vet när jag prankade min polare att vi skulle åka utomlands Han började gymma, så här lite före mig, och jag har varit fett sugen att testa på Men var du på, det var shapen då? Ja, det, det, det är Lite de vet, ni som vet, ni vet, men det är inte många som vet, Med shape, det är typ, och det är riktigt så här uh, Underground Typ skrot Ja, men alltså det är, är... såhär, alltså det är riktigt bitiga killar som är där Det ja. finns tre, fyra, fem stycken som är där alltså det är ju som kommer hit och liksom kan skrika, för det är inte så mycket folk Nej. som är där Nej, men det är såhär riktigt brunk -gym, typ, eller vad man ska säga Ja, alltså, det är såhär old school liksom Ja, ja precis, men sånt ska vara kul ändå ibland Ja, visst så Inte så bara ha så här massa nytt och fräscht utan att man Nej, testar exakt. på lite Ja, men i alla fall jag började när jag som sagt var... Ja, men jag var 14 mm -hmm. Får man en gymma då? Är det inte 15 årsgräns? Nej. Rekommendation? Rekommendation är väl 15? Är det inte? Det är rekommendation på 16 Är det det? Ja, Till och med det? Jag började när jag var 14 gym, Vissa gym har ju 14, jag börjar också när jag, vet du, var 15? Jo, 15 var jag när jag började, så att.. Ja. Det är olika från Har du tänkt på att det kändes som att.. Jag menar jag vill inte påstå att det var jag som startade någon trend och så, det vill jag verkligen inte, jag inte så Men det känns som att efter jag hade börjat gymma så började mina kompisar och så började jättemånga gymma. Det alltså, kändes som jag att, jag att alla, i, alla i Sala fan gymmade ett tag, för typ två-tre år sedan Ja men jag tror inte det var på grund av dig, det är Nej nej! Många i den Ja dagen. men ja, nej det säger jag inte, att det var, jag sa ju ja. att det, det var inte på grund av mig men det kändes som att innan det visste jag ingen som gymmade. Fast i och för sig var jag bara 14. och.. Man höll kanske... inte så mycket koll, man brydde sig inte, utan det var mest en cool grej, gymmade man så var man cool Ja Det var ju såhär, ja du är stark men.. Ja, ja det där, det där kan vi ju prata om också att.. Ja det enda man fick höra hela tiden förut Hur stark man mycket hur nej, mycket man tog i bänk Ja precis, en bänk, exakt bänkpressen det var det, det var det enda man fick var höra? Alla killar, alla kompisar, eller så här, halvkompisar, eller så här, mm. gymkompisar eller all liksom varenda en som visste vem man var mm. Man fick alltid frågan, vad tar du, bänkpress? Ja det, alltså, det är första frågan, ingenting alltså, annat Men varför vill man, varför bryr man sig? Alltså jag... Jag brukar alltid svara på den frågan men jag brukar aldrig säga så ja men vad tar du då? För jag bryr mig Alltså nej. Det är väl bara att man ska, man ska fråga sig själv den frågan i så fall och tävla mot sig själv och mm. försöka ut, bli stark Man ska inte jämföra sig med någon, en annan än en själv, på alltså, gymmet i, Eller and det, and room, med det är med allting, Du ska inte jämföra dig, men du kan ju liksom se upp till någon Ja, vi... ja man kan väl ha förebilder i ja, kan vi ta upp Men så så det är ju skillnad att en polare och en förebild, eller Nej, alltså en förbild vi kan, kan jag ju, ju vara Jag har ju liksom, ibland har jag kollat upp till dig för jag tycker att du har ju fan, du är fan upp, och så har jag försökt att träna själv men som man inte lyckats komma igång Ja, men det får inte bli, jag tycker inte det får bli som att man jämför och bara, och nej, han, jag tar så mycket, jag tar bara så här, Då kan mm. man kanske bli ledsen eller må dåligt Nej, alltså så ska man inte tänka, man ska nej. inte tänka alltså, över styrka, för styrka är olika från person till person Du du är bra som... mycket starkare än mig Men sen liksom hur man ser ut, i det det som man liksom, det är det man försöker sträva efter Ja, det är olika stadier, alltså, ja, i början, exakt. i början när jag tränade Så var det ju liksom, jag ville bli större och starkare mm. Men till ett år tillbaka kanske, lite mer än ett år, ett och ett halvt år, då har jag insett att det spelar ingen roll, alltså, det vill jag försöka lära er nu som lyssnar också Att det spelar ingen roll hur stark man är eller hur, hur liten eller stor man är på gymmet Man ska bara gå dit, köra sin grej och... alltså jag, för, sen för mig, jag älskar bodybuilding Jag kör inte efter storlek eller, alltså styrka utan Det vill jag se bra ut, alltså, jag, jag, kör, jag kollar liksom efter, nej, inte lin heller utan jag kollar liksom efter vanlig, varje muskeldel Liksom vad vill jag utveckla, vad vill liksom ska vara lite mer form och, alltså och se ut jag, alltså, jag vill inte se ut på visst sätt liksom. jag ser inte upp till någon som jag vill se ut på något som liksom kolla Kai Green, det är min största idol just nu Ja det vet inte jag, jag kommer ja, men Kai men Green är ju för fan en av de största bodybuildersarna Ja men jag bryr mig inte om någon Nej, bodybuilder Nej men alltså han han är sjukt stor, jag kan inte, jag kommer aldrig kunna bli där. Nej Det spelar ingen roll om du vet vem det är eller inte men, jag kommer aldrig kunna bli så stor, jag, är inte, jag strävar inte efter det heller utan Bara han som person, hans liksom eh, driv, hur han tänker när han eh, tränar liksom mm. Det är bara det som motiverar mig Det är så mm. man ska tänka tycker jag Jag ett tips på att... Ja, man ska ju vara här. motiverad men man ska inte försöka jämföra sig Exakt det För då, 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 då kommer man nog inte komma någon vart, då kommer man bli nojig eller så här. Ledsen I, då man tänker man måste försöka, försöka PR till exempel, bara den här kompisen tar här mycket, då tänker man jag klarar det här idag. Sen klarar man inte, då går man inte nej Då ska man göra som du sa, att man liksom ska mot sig själv. Alltså. Ja, man ska tävla mot, så gäller det med allting tycker jag. Exakt. Inte bara gym, utan allmänt. Mm. Varje dag hela tiden, man ska bli den bästa versionen av sig själv. Um, men hur, säg hur ofta tycker du att man ska träna alltså, jag, jag, rekommenderar, jag gillar ju till exempel nu eh, När inte jag har på ett tag så Jag älskar att så alltså skriva schema till andra och det, eh, Lägga ut kost, hur man ska äta lite så efter person till person till Jag har ju gjort Jag håller ju på att träna upp min flickvän just nu ja. eh, Och i början har ju någonting jag alltid gett som tips Som är det bästa jag lärde mig i början Det var att det är mycket Man, man alltså Bygger upp så mycket med muskler Och vän, eller lär kroppen att liksom Bygga muskler om man tränar tre gånger i veckan och så har man 45, 45 minuter till en timmes pass Har du, alltså jag har ju sett, du vet ju själv I början när man börjar gymma, man gymmar sett två, tre timmar Ja säkert, två och halv i alla fall Ja, typ sex timmar i veckan, en eller timme. sex, sex gånger i veckan menar jag Ja, en timme gick åt att ta, ta bilder i spegeln fan. Exakt, och det, man får inga resultat. Du, du hade ingen koll på vad du gjorde, stod bara och pratade med dina vänner i typ tio minuter mellan varje, vet Och det blir inget bra då, uh, så att jag, jag försöker lära min tjej att liksom gå in till gymmet, ha alltså rätta mindset, bara gå och göra dina grejer, ha en minut vetter mellan varje vet reset, två, till max två minuter och sen mm. kör bara vidare till nästa övning ja, Men kör du så då? Eller? Jag, jag, jag kör så själv, och jag, jag, mm. lär ut, jag lär ut på det sättet också mm. Jag, ja, jag, gör... jag försöker också det, alltså, förut som du sa, man körde hur länge som helst, mm. men jag frågar fortfarande dig en fråga för fem minuter sedan, jag frågade hur ofta? Ja, du, tre, det... du tycker tre gånger i veckan? Alltså, nu, jag kommer till det, förlåt vi pratar, jag är så van, jag jag på. En, en, en <laughs> jag vi borde, på... Vi borde heta en idiot och en smart, inte Ska, ska, vi, ska vi byta? Ja men vad fan? jag jag du ja, hur, men fall, hur ofta tycker jag, du, jag du tycker träna? jag tycker att, om man är nybörjare, då ska man träna ungefär tre gånger i veckan, till typ 45 till timme. Och sen, jag själv, jag tränar ungefär fem gånger i veckan, för när man har liksom kommit in i det, fem gånger i veckan, eh, en, till en, en till två timmar, eh, för då har man lite vettigare tungare, lite jobbigare pass där du kör liksom en, liksom istället för fem övningar i bröst och kanske två, tre i triceps så kör du kanske mellan fem till tio övningar i bröst och sen tre till fyra, av heter det, övningar i triceps. Bara för att liksom verkligen bryta ner musklerna. Och ja. det, för då äter du också rätt i sammanhanget. Mm. Det, det handlar om liksom vad man känner att man klarar av. Okej, okay, men alltså jag tycker att är man nybörjare så tycker jag att man ska inte bara gå och kötta på direkt. Nej. Alltså jag tycker man ska köra såhär, äh, ja men kanske tre gånger i veckan och Som jag att, sa då? Ja. ja, och att man tar det väldigt lugnt. För det är många som tänker tror jag, alltså när man börjar gymma att, om nu ska jag bli skitstor och stark mm. direkt Det tror jag verkligen jättemånga tänker Alltså det är det som gör det fel, alltså många blir som du säger då, in, eller pratar om, <laughs> om innan, det här med att eh, man försöker, bättre Jämföra sig med sina vänner Ja Och då blir det ju dåligt, man ska ta sitt egna tempo Ja, ja precis. Precis. Ja, men det måste jag säga till er alla som lyssnar att Det tar inte liksom en sekund att, eller ett pass, en vecka, en månad att bli större och starkare. Alltså det tar tid, det kommer med tiden. Det är det också, man måste ha disciplin och man måste orka. Jag tror många så här ger upp efter, alltså så här, säg att man börjar gymma i kanske en månad, två månader. Och så tänker man, att ah, men det har inte hänt någonting. Mina kompisar de är så starka, de tar så mycket. Så det är nog lätt att många ger upp tror jag. Ja. Men man måste hålla i. Och om man måste ta reda på att det kan finnas andra faktorer som ligger bakom Mat, sömn... Ja, exakt. Det kan finnas andra saker som ligger bakom att man kanske inte växer lika mycket som sina kompisar mm -hmm. Om man sitter uppe och spelar till 12 12, ett, två, på nätterna, går upp sju på morgonen, äter dåligt, men ändå tränar mycket, det Du får ingen nej, resultat. Det, man, det, man kan nästan till och med gå en back på resultaten Alltså det är ju självklart, allt hör ju ihop Frukt, nej frukt, vad säger jag säga? <laughs> Frukt, jag menar kost, ja. kost Sömn och träning är A och o om, alltså allt går ihop. Går mm. något av det bort, då splittras allt. Det är som en triangel, allt hör ihop liksom. Exakt. Så att, ni måste tänka på det, att det är så extremt viktigt. Hur, hur länge brukar du sova? Alltså jag har allt På snitt att, alltså, på snitt? På snitt har jag som en vana att sova ungefär sju timmar. Sju? Men ända sen i somras när jag jobbade och, jobb, och sov fem timmar och varje natt, så typ, sover kanske sex nu. Okay, okay. Men okej. är mellan 6 och 7 timmar 6 och 7, jag tycker det är lite Det är väldigt lite, jag, egentligen borde man ju ha jag, jag försöker hålla mig 8-9 Ja, alltså jag, jag vill ju hålla mig 3 Men jag eh, Känner att jag kan inte sova Om inte, alltså tillräckligt bra För jag, Och jag vaknade väldigt mycket under nätterna Ifall jag så att eh, om, jag, om jag vill säga att det går att lägga mig tidigt mm. Vi, ser, vi ser ju typ 9-10 som jag egentligen borde göra mm. eh, det då, kan det så då har jag jättesvårt att Det kan jag ligga där i typ tre timmar och inte somna för att då, då känner jag bara att jag har inte fått ut hela dagen mm. eh, som jag vill. Och så ligger jag och tänker på massa saker som, ja, inte, som jag vill att ja. vill göra. Eh, och börjar tänka på massa, alltså en gång då låg jag och tänkte på hur jag ska, hur jag ska skapa ett visst spel. Och det låg jag och tänkte på typ 3 fyra timmar, men jag, det är alltså no joke, och det, det går inte att sova nej, man, nej, men det är som jag, jag har blivit så nörd så en gång hade jag svårt att sova för jag låg och tänkte på hur många matcher jag skulle vinna Aha. på Fifa då. efter Alltså, typ. jag har blivit så Fifa-beroende så det inte finns Ja men alltså man har, i, ibland har man såna nätter att man bara ligger och tänker på Och det kan, det kan ju vara skitjobbigt mm. alltså, ja det, jag håller med dig verkligen Men så jag brukar i så fall gå och lägga mig ungefär vid, eh, 11 om jag ska upp 6 och ungefär 12 om jag ska upp 7 Okej okay. Men ja. sen kan det vara svårt att somna däremellan också, mm. men. Ja, jag har ju lite mer, jag är lite mer flexibel. Mm. Men jag har ju valt själv att gå upp på klockan åtta alltså om, vi, om vi tar, när du gick i skolan, då kanske det kanske lättare att jämföra. För ja, nu men har du försöker, ju ett skillnader. Liksom. Ja, men i skolan, men det är typ samma timmar ändå. Alltså jag försökte, jag går ju, när jag var i skolan gick jag kanske upp halv, halv åtta. Ja. Nu går jag upp åtta, så det är en halvtimme skillnad alltså, det, saken den är det att, nu jämför du med gick på, alltså i skolan Ja, det det. Alltså, nu kan du ju vara uppe sent ifall att du ska, skulle till exempel sitta uppe längre och jobba Men jag vill hellre i så fall lägga mig tidigare och få de timmarna och jobba mer på dagen, dagen efter för ja, Istället för att sitta uppe sent och sova men se, längre Men du att du har tempo liksom, då kan du ändå skifta ja, på det Ja, jo, jo, någon gång lite då och ja. då har jag gjort det men oftast, Så det är skönt för dig, men Ja, det är klart Men oftast vill jag upp tidigt, för jag känner att det, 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 det handlar mycket om också vilka timmar man sover Alltså det är jättebra att sova åtta timmar, men sover man mellan säg tre på natten till, vad blir det? 8 timmar 3 på natten. 12. Eller 12 på dagen. Nej, 11 blir. 11. Mm. blir 11. Okej. Ja, mm. Matteprof sen sitter här. <laughs> <laughs> ja, men då så man mellan 3 på natten och 11 ja. på, på dagen. Det är inte alls lika bra timmar som om man skulle lägga sig klockan 10 på kvällen och sen sova till 6 på morgonen blir. Ja, exakt. Det är mycket bättre alltså, tidigare. Mm. Sova, jag har hört att man sover som bäst. Jag hörde det på en lektion, så jag tror inte min lärare ljuger. Mellan klockan 10. På på kvällen mm -hmm. Till klockan två på natten, de fyra timmarna De är de viktigaste att sova För då, mm. kroppen, det är bäst Jag vet inte, jag kommer inte ihåg vad det var Jag var inte så duktig Trygg. i skolan Men jag men, det är sant att hon, jag kommer ihåg det Mellan, mellan tio och 12 någonting där så de, de, timmarna ska man försöka sova okej, okay. ja um, Så sömnen är jätteviktig um, Ska vi prata om kosten så är den alltså den det, det är typ ännu viktigare mm. Alltså när jag kommer till träning brukar jag, jag brukar alltid säga, det är många ser olika, men jag brukar alltid säga 60% är mat och liksom, alltså kost mm. och 40% är träning Sen, är sen faller ju sömnen in på det, sömnen är ju resten Nu snackar jag om om en.. Ja, resten? 40-60, då har du fullt redan, då har du 100 <laughs> Du måste dela upp ja, men man brukar alltid, man brukar inte räkna med sömnen Sömnen, är, man kan inte räkna sömnen i procent Men tanke på att du sover med, kanske 7 eller 68 timmar men, ah, men sömnen ja. ligger i. Men alltså om man ska, i träning och, och kost, då är det 60% ko kost och 40% träning. Mm. Ja, så alltså menar, kosten är jätte, jätteviktig för, mm. och då menar nu vill vi inte ta det så långt att liksom, det är klart att man kan få äta någon pizza, man kan få ja, äta ja. hamburgare alltså, kost, och godis. kost, handlar mest om, om vi ser att du ska bulka ja. och du ska upp eh, i vikt och lägga på dig muskler. Mm. Eh, kosten ligger då i att om du inte äter tillräckligt, då kommer, då kommer du kanske lägga på dig muskelmassa, men det är inte tillräckligt mycket som du skulle annars kunna göra om du äter mer Och sen lägger du, äter du för mycket, då lägger du på en massa fett istället fett då. men man blir även mycket starkare ja, för exakt. man tar mycket mer energi i kroppen Exakt För fett, det är lagrad energi mm. uh, Vilket alltså, säger sig själv att man får mer energi till kroppen Exakt Det energin, alltså har man fettvalkar som hänger Man kan egentligen kalla det energi istället, om man mm. vill Alltså för det är ju alltså... lagrad energi som, Fastna kvar på kroppen. Om ja, vi tar ett exempel, du ja. vet när du var som sjukt tjock? Ja. ja. inte sjukt tjock, men som du jämför med nu. Ja men som störst och stor ja, som, som, som jag aldrig var liksom. Alltså jag, jag säger sjukt bara för att det var liksom så här, jag kommer ihåg, det kom hem till mig med, eh, alltså då och då kan du komma dit med en chipspåse, en coca-cola, kakor, godis, ja, eller så var det oftast så här sem, alltså det kom med två semlor Semlor? Ja ah, men det var, jag kommer ah, ihåg det, var det. Alltså. det men jag åt minst mm. två semlor varje dag det var under sjukt. den tiden Alltså du, du ah, det var, nej är två packar <laughs> de åt jag fan Vad vägde du? Typ 120? Nej! 110? 102 102? Ja Elias väg ju fan, alltså min lillebrorsa ja. Han väger 90-någonting 90 och han, han är bara i stort sett bara muskler, knappt någon fett Ja jag vägde.. Han är sjukt stor det är sånt jag, jag vägde 102. Fy fan ja, men Du har ju med han har ingen koll alltså. Nej men, ja äh, äsch, äh, skit i det Men, äh, du gjorde ju mycket fel då, du ville ju bulka men problemet med din bulk var att du, <laughs> det var massa skit det, äh, Ett tips då till er som vill bulka, det är att äh, kolla upp er BMR tror jag det heter, äh, BMR är liksom hur mycket Eh, ni brän, alltså mycket kalorier ni bränner om dagen Ja det går, kolla upp Men jag är inte så mycket för, eller nu du, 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 du har inte gått så långt med så här. Jag tycker inte man nej, ska men, vara så man, långt så att man väger och mäter maten alltså, i början när jag lärde mig, då vägde jag inte min mat kanske i två veckor Och bara sågade, man slut så lär man sig, man kan det utan till, i stort sett hur mycket eh, den maten man äter, mm. hur eh, mycket det ligger i mm. eh, som nu till exempel när jag, jag köpte kakor, så sa jag, jag men fan kakor kanske är typ 60 kalorier, Ludde bara du i huvudet? Ja men jag, bara, ja, huvud, ja, liksom jag är 117. fan, jag, alltså jag är jättebra på kalorier ja, alltså, man lär alltså, sig. jag är proffs på kalorier mm. Det, Ja men som Samuel sa, han har nyss köpt hem kakor och jag bara, nej jag ska fan inte ha, jag kanske kan ta en halv ja. Samuel bara, men det är, det är bara typ 40 kalorier styck Jag bara, Samuel är du dum i huvudet? Vadå 40 kalorier? Det är en sån här ballerina marabokaka med massa choklad? Jag bara, Samuel den är minst 115 sa jag Och det sjuka var att den var 118 När jag kollade efter, ja. så jag var liksom tre kalorier Du sa 117 faktiskt, så det var en kalori Sa 117 till Ja, till ja men jag, jag, alltså just kalorier, jag, jag är jätteduktig på det Jag behöver inte ens kolla för jag Nej men alltså jag är inte van, när det kommer till, alltså eller dåliga saker som typ godis, alltså ja. kaka jag, ingen, jag bryr mig inte om kalorier Okej, okay, på ett snitt av 100 gram kyckling? Hur många kalorier är det ungefär? Jag räknar inte, jag räknar Och inte Om du sa att du inte kunde onyttigheten, men kyckling är äh, fan inte onyttigt 100 gram 100 gram kyckling, man räknar alltid i 100 gram på allting Hur många kalorier tror du det är, i snitt? Det är inte mycket, men jag, gillar, jag gissar kanske, då är det kanske 40-50 det är inte mycket Det är det mellan, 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 mellan till är 120 det? typ i en 100 gram kyckling Ja, men det är jättelitet. jättelite ändå Ja, det är lite men... Sen finns det ju såklart såhär typ chicken wing och hot wings, det är typ såhär tvåhundra, ja, 250. Det ju... Men det är ju massa kryddor och skit ja, Men ren kycklingfilé, det är mellan 80 till 120 typ nu, nu, nu kommer vi av spåret igen Nej uh... men vi snackar om kost som mat Ja, jag tänkte bara, men det som jag snackade om BMR, ne, som tips, bara ja. så att ni, ni liksom förstår Kolla upp era BMR om ni känner att ni antingen vill bulka eller deffa uh, Och BMR, och... det är då hur mycket kalorier din man ska kropp... få i sig per dag Nej, som, som din kropp bränner om ja, dagen Ja, men man får ja men, Och därefter, ja. därefter, så vet du om, ett tips som jag brukar ge till, eh, till nybörjare Det är att kolla upp en BMR, sen om ni vill öka i muskelmassa Lägg på 1000 kalorier eh, på det Som har ett överskott, 1000 om dagen? Ja exakt, vi säger att din BMR ligger på 2000, mm. då vill du äta 3000 kalorier om dagen mm. Det är om du vill bulka. Mm. Vill du gå ner i vettig vikt, då vill du äta 500 kalorier, 500, minus 500 Ja, ungefär ja. För det, det är lagom och då rasar man inte ner, humöret kan fortfarande vara helt okej okay på topp, alltså, ja, Ska man sänka med så typ tusen om dagen Man, det man, går man inte. är tjurig mm. hela tiden, man mår dåligt psykiskt, fysiskt, man blir mycket klenare mycket på gymmet jättefort mm. För man tappar all, alltså man skickar iväg allt och det är jättedåligt alltså, man ska, när man deffar och vill gå ner i vikt, då ska det gå långsamt, långsamt, mm. långsamt Till sist kanske man stannar kvar en vecka på samma vikt, sen långsamt, långsamt mm. Det var det jag, det, var det egentligen jag egentligen gjorde fel när jag vägde 100, 102. Mm. Jag gick ner fett fort Men jag åt kanske typ såhär 1000 om dagen Från att äta typ såhär nästan 5000 om dagen ja, det är jätte Jag oh, sänkte ja. typ såhär 4 tre, 4000 kalorier varje dag Det är jättedåligt för problemet det är med det. Ja. jag vet Om vi säger att du är en överviktig person ja. och du skulle göra det sättet Är du som överviktig och vet att du har mycket fett på kroppen som du vill liksom få bort Då är det ännu bättre, då är det ännu viktigare att du inte äter för lite kalorier för kosten är en stor, stor del när du går ner också. Mm. Det är inte, svälta dig själv då liksom ja, men det är jättedumt alltså. Nej. Det är dumt så Då får du bara en massa hängande, vad bättre... Ja, just det, oj, så sånt där med ja. man folk som går ner riktigt fort, Hur skinnet är det ju, så ja, det de, de kommer inte försvinna Exakt För man går ner så fort så skinnet hinner inte minska sig Nej. Så det, det kan ju bli samma sak fast tvärtom, om man går upp i vikt, då får man Exakt. ju bristningar jag, jag, jag har ju fått mycket bristningar ja, på mina axlar mm, har jag fått, för mm. Men det har försvunnit nu på mig På mig också, det, efter, alltså med, med tiden när man inte längre lägger den här stressen, ja. då försvinner det Mina, mina har ju, det roliga vart. varit jag, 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 jag tränade tre, eller tre gånger på uh, en vecka efter att inte jag inte har gymmat i fem månader mm. uh, Nu, det var till, någon vecka sedan <clears> Och Bara samma vecka, jag, jag körde lika hårt då efter fem månader inte tränat som jag gjorde det där innan det mm. Och då fick jag stress på mina, vetter alltså vid axlarna eh, Direkt, så att jag, jag fick ju typ tre stretchmarks, såhär stora över axlarna Nu har de försvunnit för att jag inte riktigt kört lika hårt Men.. Ja, eh, men det där har jag aldrig varit med om, att få stretchmarks på tre övningar, tre jo, pass Jo, om, om du äter, om du äter, eh, jag, jag kör ju lika, jag, jag kör ju på rakt av Jag, jag har ingen, vetter uppvärmning i första månaden Nej. Utan jag kör rakt på <laughs> Det är inte mm. det bästa heller men eh, Nej, men ett tips då till er som, om, om det är någon som är eh, lite överviktig och känner att de kanske vill börja liksom träna och gå ner i vikt Ett tips då, eh, håll koll på hur mycket ni äter Kolla er BMR, vi ser att er BMR är på 2001. igen på Snittet brukar ju vara alltså män, alltså, män, eller i vår ålder mm. Om man tränar sig, alltså, håll, vi ser att man går på till typ fotboll mm. Två träningar i veckan, match på helgen Exakt. Sen så kanske man inte bara sitter framför datorn hela tiden Utan man rör ju lite på sig, allmän, mm. allmän motion så ungefär brukar det ligga på 2-5 kalorier per, dag, per vi, dag Vi ser att det fem, och Kvinnor bara... brukar vara typ 1-8 om dagen ja. till 2000 där någonstans Men i alla fall, oavsett vad din BMR är, eh, om du vill gå ner Ska du äta eh, lite mindre? Ja, äta lite mindre men eh, specifikt för de som är eh, ganska stora och ska droppa väldigt mycket, som du gjorde mm. eh, Jag skulle rekommendera att inte ta bort 5000 utan hålla sig på BMR, man ska inte äta mer eller mindre utan hålla sig ungefär där Lite mindre är bäst, än, än att gå över mm. eh, Och sen vet du träna, för om du tränar och Exakt. äter för lite Då blir det att du bränner alldeles för fort, så du vill fortfarande hålla dig så du kan fortfarande bränna men ändå liksom hålla på bra stadier för att det inte gå ner för, för ja, fort så kan man också göra, att om man räknar ut vad man får i sig Med mm. den träningen man då brukar göra Sen kan man få fortfarande äta lika mycket, men träna ännu mer, så då, för då du drar du man ju bränner... bort från den istället Exakt Så så kan man också göra, det, jag vet inte riktigt om ni förstår allt det är så så här, Vi kan ju redan det här, Exakt. alltså men det Ja, visst, jag säger inte, jag påstår i alla fall inte att jag kan allting hundra procent Men jag har ju lyckats gå ner och jag är duktig på kalorier, det ska jag inte ljuga om Så att, men Sen, sen alltså, många gör, det, är roligt, det, det tycker jag är jätteroligt eh, När man själv kan sjukt mycket Och sen så vet du det, gör man inte de sakerna själv utan när man lär ut andra så lär man dem och mm -hmm. så alltså, är bara de gör sakerna för de lyssnar på dig mm -hmm. Men man gör inte dem själv för man tänker inte på det Nej för det sitter väl typ i bakhuvudet Ja exakt, det sitter så här i bakhuvudet, när man nämner det för någon annan, bara ja oh, just det, jag kanske mm. borde göra det själv liksom Men om <coughs> vi ska förklara lite så här, när man gymmar och tränar, hur det går till är ju att man Om man upprepar samma saker hela tiden på gymmet, mm. då blir musklerna vana Exakt Och då händer ingenting Visst, om du kanske kör samma övningar hela tiden fast lite olika vikter, ibland kör du kanske, kanske hårt och tungt, så kör du kanske sex repetitioner är mycket tyngre vikt, sen kör du någon annan gång 12 repetitioner lägre vikt. Då händer mm. det ju lite saker fortfarande. Men jag rekommenderar jättestarkt att testa olika övningar. Det kallas för chocka musklerna. Ja exakt, chocka musklerna, mm. för det är då de växer och blir större. Mm. Mitt tips som jag alltid, eh, som jag har hållit med till mig själv också, det är eh, Om vi ser att du har ett schema, och, det schema, och du kör det schemat i, du, tre månader. Mm. Då vill du inte, hålla dig på samma vikt, kan, i början av när du kör det schemat så du kanske du håller, kommer till en vikt och du visar att du ska göra 12 reps. Då vill du, hålla så att du inte klarar mer än 12 reps. Eh, och går du över det så vill du höja vikten. Ja. Jag har alltid haft som en regel att gå, klarar jag mer än 12 reps, klarar jag 13 reps, då höjer jag vikten. Jag kommer inte klara 12, eller 12 reps då med den vikten. Då kanske du kan kör köra 10, men du, då får du äh, träna upp till klar 8 eller 10, men då fortsätter mm. med den vikten. För att du vet, att jag kommer komma upp till 12. Mm. Och sen till slut 13, 14. Mm. Och då höjer jag vikten igen. Mm. Och håller man sig till den här regeln, då kommer du att öka direkt i både styrka och muskler. Man, man ska öka lite varje gång. Det går öka med så här på gymmet jag kör går det att öka med så här 1,25 år. Mm. Och det är liksom, känner man på den känns det inte som någonting. Nej, nej. Men ökar man det varje, säg att man ska öka det varje vecka, på fan en så... månad har man ökat typ 5 kilo på någonting. Ja, jag tycker det var så himla roligt. Jag vet att jag liftade häromdagen, eh, härom och så hade inte jag, ma vad maxat på sjukt länge. Så jag bara, men fan, jag kör 140, jag tror jag klarar igen. Eh, så jag, eh, men så tänkte jag bara, Nej, men jag börjar lite smått för jag hade ingen bälte eller någonting Nej. och jag ville vara på säkerhetssidan. Så jag började på att köra, värma upp. <coughs> så så la jag på 130. Och 130 flög upp, så jag bara, okej okay, men. Då har jag 140 direkt Och Jag tänker för fan, varför hoppa jag steg emellan och ta 135 när jag blir bli trött? Så jag körde den 40, men jag fick inte upp den. Det gick inte. Men så satte jag på 135 och den flög också upp. Så satte jag på 1,25 på båda sidorna. Det är ju 2,5 Det blir det ju 137,5. Exakt. Och den gick upp också, men inte 140. Va? På den där lilla, dit, alltså lilla, lilla sista, den gick inte oh. upp. Mm. Men den var svår, alltså sista där med bara 2,5 extra. Mm. Ja, jag kör inte deadlift, det är lite dumt, jag borde göra det. Jag, jag älskar deadlift, jag det, jag det är fine, min absoluta yeah. favoritövning. Den är så bra, för den tar i både ben, ländryggen, man måste mm. hålla upp axlarna och hålla emot alltså axlarna. Du får axlarna. ju liksom en core-strength. Ja, hela coren mm. ja, alltså, bäcken. Buken, Ja, ah, alltså bälts, Ja men det heter alltså, buk på svenska ja. tror jag, att, det, alltså deadlift är en bra övning om man gör den rätt också Exakt Jättemånga böjer på ryggen, jag kan också ha gjort det flera mm. gånger säkert Om man ska maxa, det är svårt att köra helt strikt Jag kör ju verkligen, jag, oftast när jag ska verkligen ta i rejält Då kör jag, jag kör hellre sumo, jag tycker sumo är skit nice. alltså skönt Bara, ja. jag, jag kör det mest för att liksom eh, Det kallas för kampanj-moments för de som jag inte vet Det är när du kör till exempel Lift, squats, eh, ja, militärpress, bänkpress. De fyra är grundövningar som jag tycker alla borde köra. Deep oh. eh, compound movements är då eh, när du kör mera muskelgrupper samtidigt. Som i bänkpress, då kör du inte bara bröstet, du kör du axlar, biceps eh, och bröst. Mm. Eh, och sen när du kör delif som du sa, då kör du ben, du kör, vad heter det, core, alltså din, din mage, din mm. kör du rygg, mm. ländryggen. Mm. Liksom, det tar mycket mer Och samma sak i squat. Så Alla de där övningarna tar mycket mer kroppen och bygger en core strength. Och det är jätteviktigt när du ska lägga på dig vikt, alltså liksom lägga på dig eh, styrka i andra övningar också. Ja, <hör> jo, så är det. Och när man, när man då går till gymmet och köttar på, haft ett bra pass. Då, just då är man ju som klenast, för musklerna mm. bryts ju ner, det är så det går till Alltså när man tränar, så går man dit för att trycka ner musklerna För att sen få i sig mat Bryta för att, ner bry Ja, bryta ner, för att sen få i sig mat, näring Och för att då de ska växa lite till Alltså växa upp lite än vad de var innan man drog till Och det är så allting går ihop, och det är därför maten är så viktig också För skulle man gymma, bryta ner musklerna, trycka en pizza Då tror jag inte de hade tagit åt lika bra och blivit lika stor, stora som innan det finns ju att man kan det Pizza är bra, för det, alltså, äter du liksom vfsu, säger vi, mm. då det är det mycket kalorier och det är eh, mycket protein. Men problemet med det, som också är viktigt, det är att veta att din kropp tar inte upp allt det där. Äter du liksom en eh, måltid med 60 kalorier, eller så här, 60, 60. Förlåt, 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 nu sa fel. 60 gram, eh, menar jag, eh, protein. Mm. Och så äter du, eh, hur mycket ska man ta? Jag är inte så jättebra på att hålla, eller jag bryr mig inte lika mycket om hur mycket, alltså, eh, kolhydrater jag äter. Utan jag äter bara så jag blir verkligen mätt i kolhydrater, eh, när jag tar mina måltider. Oftast så är det mycket bättre att ta små, eh, måltider uppdelade flera gånger om dagen. Eh, för att då tar din kropp upp allt det där. Att man lura hjärnan också? Det är med. För att, eh, äter du en måltid som sagt med 60 gram protein säger vi, din kropp tar inte upp mer än hälften av det. Det är, och det är viktigt att ha koll på att din kropp tar max, alltså, typ upp ungefär 30 gram per måltid. Hur, hur fan vet du det? För att jag, jag har gjort, vet du hur mycket research jag har gjort? Alltså jag har gjort asmycket forskning och vet du, alltså, hur mycket kropp, kroppen tar upp allt? Din kropp tar inte upp mer än vet, ungefär 30 gram protein per timme. Per timme? Ungefär, per, ungefär en och en halv timme. Ja, vadå, så man äter 60 på en timme, lagras inte 30 då och sen tar man de upp dem nästa timme? Äh, liten del av det lagras och vet alltså tar upp Fortsätter upp när, ni, när, när den har liksom processerat resten mm. För saken att din kropp måste ju bryta ner det där och syror och sen skapa eget protein utav det det är, där, det är därför det tar så lång tid ja, för en kropp att Allt det här också. kan inte jag så jag har ingen aning om Samuel har rätt nu eller inte så jag tänker ju inte mig om det här Nej. Men jag får väl lyssna på dig men, men till exempel, ja. vet du det? För dina muskler ska inte heller ta upp allt det där för att På det sättet som dina muskler fungerar när du bryter ner dem är ju att du Du drar ju Is, alltså när du, vi säger att du har, kör biceps mm. curls mm. När du kör dem, när du kommer upp till spännpunkten Då, då, då tryck, alltså det är så mycket, spänn, alltså spänt där med pungen av blod som rör sig igenom och, och du får en rejäl pump. Så då, då börjar du ta små, små skåror i muskeln. Eh, som gör att du, du det kallas så att brytas ner. Mm. Och sen när du ska bygga upp det igen med, med proteinet, då tar du upp sakta, alltså sakta och säkert med att som sagt, bryter ner proteinet eh, till aminosyror och sen upp till eh, eget protein Det är därför jag, när man tar aminosyror under pass Eller efter pass före, vad man än tycker är skönast eh, Aminosyror som BCAA och EAA Det, det är det att det är nedbrutet redan så du får ju upp det mycket snabbare Det är mm. därför det är, därför det, aminosyror är bra och jag tar inte sånt där så kostar, det, det, det har vi inte pratat om men kosttillskott och sånt, jag tar ingenting Jag gjorde det förut, proteinpulver men liksom, vad gör jag? jag? drar hem, jag brukar äta kvarg jättemycket mm. Jag dricker clean, det är ju såna alltså, du, du har hittat din i, stil, vad du tycker det är sköna, alltså. Ja precis, det är från person till person Exakt jag säga. Du är, har ju lite grann, men du har inte så mycket jag, jag kör ju mest bara eh, kreatin, för kreatin tycker jag hjälper skitbra när man ska bulka mm. För att då lägger du på dig mycket, mycket, mycket mera, alltså du orkar mycket mera du, du har, under passen mm. Du har mer uthållighet, du har mer styrka och det gör liksom att man orkar eh, lägga på sig mer vikt eh, eh, Lägga på mer vikt och vet det, ökar mycket, alltså när du ökar i, vet det, i vikt Ökar du i, eh, i nedbrytning och du byter ner, alltså, du byter ner mer liksom mm. För jag börjar känna mig trött alltså. jag känner mig också lite trött, Det skulle precis säga det, om vi ska försöka ta och knyta ihop den här säcken Ja alltså, vi kan ju fortsätta om ni vill på en del två och kanske snacka lite mer om mer trips mm. alltså, men jag känner att jag skulle verkligen vilja prata om sex och droger, nej Alkohol och äh, droger Alkohol och droger, det, och droger. Ja. det var inte du så sugen på men, och sen förhållanden ska vi prata om mm. uh, Men om vi ska sammanfatta det här, så du som lyssnar som vill börja träna, ta det, det lugnt Exakt. Håll inte på att tänka här på massa kalorier och BMI och allt sånt där, det tycker jag man ska göra om man verkligen kan När man är nybörjare då tycker jag verkligen man bara, ska åka till gym och känna på lite? Alltså, om det är äh, någonting för en själv jag, jag kan ju säga det nu att, om det är någon här som lyssnar eh, och känner att eh, de vill börja träna, de har inte riktigt jättemycket koll Jag, känner, jag ser inte att jag är ett proffs, jag kan, alltså, att jag kan allt Att jag är skitduktig på allt det där, men eh, jag, har min, jag kan mina grejer att de ska höra av sig till dig, vet Ja, jag. Det, jag skriver till mig om ni har något. Boy finns på DM, Instagram, slida in Jag kanske kan svara på alla ifall det är många, men.. Jag kan väl svara, jag oh, det är han, nu har Samuel blivit en influencer han, ja, jag han, tycker han det kan, är kul Han kan inte svara på alla, han, det för, han får för mycket DMs han får <laughs> Om så mycket. det blir många säger jag <laughs> Det blir för mycket, fan till och med jag svarar i fan <laughs> Ja men, nu är inte det mitt jobb, jag har ju annat jag måste göra Okej, okay, Sally är busy man Nej men, <laughs> ta det lugnt om ni vill börja träna Eh, fråga om tips, om ni har, jag kan garantera att ni som vill börja träna känner nog någon som tränar Så kan ni fråga den om tips För jag får jättemycket frågor i mina DM:s här vad man ska äta och så mm. Och det tänker jag faktiskt göra en storytime på också, lite lika som det här som vi pratar om nu Men så här. jag ska dra en storytime om hur jag gick från 102 kilo till 82 Det är ju fan, alltså det är 20 kilo på ja. ett och, ett och ett halvt år, det är ju bra som var den Så jag ska förklara hur jag gjorde lite sånt Jag tänker att vi, jag tänker att vi har skrivit ner lite här nu uh. Någonting vi har missat är lite så här hur träning påverkar den Men det kan vi, jag tänker vi kan ta det i annat avsnitt eh, Lite mer om... Vad men det vi kan för... vi säga lite snabbt att man, träning, det, man mår bättre av det Alltså hela ja, kroppen Jag man... skulle säga att man mår så mycket bättre jag, Ja jag, man, gör man gör verkligen det Bara att hålla sig borta ifrån gymmet en vecka jag, jag känner att jag har typ en tycker... stress inom mig för jag känner att... Ja men det, jag det att... är inget bra att känna så heller Nej alltså, jag... man ska mm. ta det lugnt som sagt Men man, om man bara ska svara på det där lätt så liksom All träning, inte bara gym, utan ut och gå, ut och springa, spela fotboll, innebandy, badminton, cykla, cricket, rocket, fan allt det finns. Liksom. Man mår mycket bättre av att träna, kroppen mår mycket bättre. Mm. Alltså det finns två pensionärer på gymmet som är nästan varje gång jag är där. Och jag känner bara, alltså vilka jävla kämpar. Alltså de är säkert så här. 70 år liksom, men de, vidit, nice. de går på bandet först och sen kör de lite övningar. Mm. Jag, jag blir imponerad, jag tror inte jag kommer göra det när jag är i deras ålder jo då. Men jag tror de, de mår ju bättre, de är ju pigga och fräscha liksom Ja alltså Hade man varit en gamling och bara sitta hemma och kolla på tv liksom, då hade man ju, jag tror man lever mycket, mycket längre ja, men, alla mår bättre utav att ja. eh, träna, alltså din kropp mår mycket ja, bättre också Ja, så är det, till er som lyssnar, att man mår mycket bättre. Även, ibland ofta innan så här. Fan nu drar vi ut på det här, men ja. innan, innan, innan man ska träna, då kan man känna att det kan vara drygt. Så kan mm. jag känna ibland, och jag orkar fan inte dra till gymmet. Så kan Nej. jag känna ibland, gör inte du det? Nej, Någon... jag känner hela tiden Hela tiden? Alltså, speciellt när det är i skola, eller ja. under helger, ja. då kanske man är så taggad, man typ drar så här efter lunch precis ja. Men när man kommer hem från skolan, man typ vänta tills det ska bli kväll innan man tränar. Ja. Man är så sjukt jäkla slut. Ja, sen på kvällen förstöver. så kanske man hittar någon annan... Eh, Aktivitet sak man, äg, så Ja, så, det är så hela tiden. Ja, jag vet, jag vet. Det, det har du rätt i. Det var samma med mig förut. Mm. Men då tar man sig till gymmet, kör, och sen när man är klar då, då, mår, man då mår man så bra. Man är alltså, skitglad. Det, ja, det, ja exakt. Man får en massa endorfiner i kroppen mm -hmm. också, så man... Ja men det är ett tips verkligen. Det, det måste inte bara vara gym, det kan vara all träning som möjligt. Alltså liksom, ta er till träningen. Mm -hmm. Även om ni egentligen inte orkar, för efteråt kommer ni må så mycket bättre än man gjorde Om ni bara går ut och tänker, ah varför drog vi mm. inte att träna? och tränade? Då får man ångest istället kan man få Ja, jag brukar få ångest men... Ja, ja ni ser Men, nu får vi tacka för att just du har lyssnat uh, ja, yes. det, det, det kändes lite, lite flummigare det här, ja. än de två första vi svävar iväg, till med, du, bruk, du är expert på att sväva väg. iväg jag, till och med, jag det är det vi pratar om i typ första avsnitt också, att Samuel mm. kan säga, prata om, inte riktigt fatta själv vad man snackar om Nej, ibland kan jag bara sväva väldigt. Men till och med, mycket. du, du, du har fått mig bli som dig nu, så fan till och, <laughs> till och med jag vet ju inte vad jag säger ibland Men, vi är två idioter och ni har lyssnat på oss nu Nästa avsnitt vet vi inte riktigt, det står, vi har lite, men vi har ju det såklart men mm -hmm. vi kommer Och det kommer nästa vecka, vi släpper ett i veckan från yes. och med nu i början, nu är Samuel har mycket skola, men det är fan, har inte du lov nästa vecka? Jag har lov nästa vecka, så vi kan spela i minst tre avsnitt ja, Minst tre? En fan minst trettio? Jag sa minst tre! Ja, vis, ja, <laughs> vi vis, bara kör vis, på. Jag, jag har ingen koll på, lägg folk. på lagret! Ja, ja, precis, men det är jättebra, som ja. han har um, Och tack för att ni har lyssnat! Yes. Följ oss på instagram, så får du till nästa podd <laughs> Nej Skicka in tips! Ja, du, du hade ju tips har du eller alltså du, vill alltså, jag hade ni vill fått några saker tips Ja, det är bara skriva till Samuel på DM Vår Instagram ska finnas typ i beskrivningen på podden eller något sånt där tror jag, mm. jag har fixat Utöver uh, det, det, för några har bäst Yes Tack och godnatt Hej, <laughs> äh, <laughs> puss och kram